vi göra en single part ritning och en assembly ritning för att se skillnaden på de två. Vi gör så här att vi tar en balk och jag bara ritar en balk här. Den här balken, den tänkte jag förse med förstuvningar och jag gör så att jag tar en IP-balk här. Så, nu har jag min IP-balk och jag ska förstärka den. Jag trycker på Ctrl F och så kan jag skriva stiffeners här. Jag tar den som heter Multiple Stiffeners och så markerar jag min balk och jag placerar ut dem någonstans här på mitten, blir väl bra där. Så där då. Nu har jag gjort en balk och jag har gjort en förstuvning. Jag skulle också kunna sätta i bultar för bulthål om jag vill. Ja, men jag nöjer mig med det här i det här läget. Så, om jag nu skulle vilja göra en först och främst en assembly-ritning för det här. Hur gör vi då? Jo, vi kan markera den. Och så väljer vi här uppe Create Drawings. Kommer vi till den här. Och här kan vi nu välja assembly-ritning. Så. Sen väljer jag Create Drawings. Och här får vi upp en liten avisering. Det här som jag pratade om förut med numreringen. Det är någonting som vi kan göra automatiskt i det här läget. Det här väljer vi Perform Numbering. Så. Nu har vi en assembly-ritning i vår lista. Så jag går till min ritningslista. Och ska jag se vad vi har den. Här ser vi min assembly-ritning. Den kallades för B76 här. Och i den här assembly-ritningen så får jag också med den här plattan här. Så att vad man kan säga är att assembly-ritningen, den visar både balken och den här plattan som är höstsvetsad. Vi kan stänga den här. Så. Och vi kan skapa motsvarande single part-ritning. Så vi går till Create Drawings igen. Så är den här lilla dialogrutan där. Den här gången väljer vi single part-ritning. Så. Vi väljer Create Drawings. Och vi kan gå till min ritningslista för att hitta den här. Vi ska se vad den kan tänkas heta, den balken. Ja. Den borde heta någonting här. Vi kan titta på senast gjord. Så hittar vi den. Vi ser här. Det här var min assembly-ritning. Och här hittade vi själva partritningen. Så skillnaden mellan en assembly-ritning och en single partritning är att den här single partritningen, den är egentligen gjord för att producera själva balken som den beskriver. I den här kan vi se håltagningar, kaplängd och så vidare. Medan assembly-ritningen, den är en monteringsritning och den visar i det här fallet var vi ska svetsa på den här plattan. TEKLA skapar automatiskt så många vyer som behövs. Den gör en vy från sidan och en vy uppifrån där vi ser hur den här plattan ser ut. Så. Även här så kan vi göra partmark. Så klickar jag på den här. Vi kan ta bort den här partmarken som finns här till exempel. Om vi vill nu så kan vi göra annotate och add partmarks for selected parts. Den här partmarken kan vi skriva in. Vad är det för profil? Vad är det för material? Vad är det för längd? Och så vidare. Om vi vill ha mer information om den här. Så jag väljer modify. Och här ser vi då att ja, det är en... längden behöver vi bara med en gång. Ska vi se vad hade vi mer. Material, vi hade...
veckor och så. Och säger att vi får den här informationen som vi önskar visa på ritningen beroende på vad vi väljer här under partmarks. Så det här är bara skillnaden mellan singelpartritningar och assemblyritningar. Vi tar och stannar där.